Okej, okej, vi tar igen då. Yeah, varsågod och begynn. So no one told you life was nej, nej, jag stoppar det där. Jag stoppar det där. För hvis Ross, du vet han från Vanna, hvis han hade sjungit den, hvordan hade han gjort det på den måden? Han hade okay. inte gjort det. Ja. Så du må okay. føle att du är Ross. Jag är Ross. Ja. Yeah. So now, so no one told you life was gonna be this way. Nej. Your love's a joke you broke. Jag stoppar det där. Jag vill att du ska ha en klappe. Ikke? Aha. Inte utan klappa. Ja. Yeah. Okej. Okay. Du klarar. Okej. Okay. Där har vi det. Så man kan med 3, 2, 1 och varsågod. So no one told you life was gonna be this way. Ja, yeah, där har du det. Åh, oh, det känns jättebra. Där har du det. Ja. Det var flott, man. Oj. Det var flott.